Okej, ja. Da, men jeg får si hjertelig velkommen. Det er de som er her og de som hitjer av teltene. De som kan hitje av teltene kan si at det er smekk fullt hus, og stemningen er i forsker. Nå er det at den rudgetrattet er skrånne, og det er noe som føringer har stor interesse for det. Interessen er ikke så stor som det har vært, det må man si. Det er ikke det politiske målet som har vært aller årets dagskronne. Det er det langt nere, men faktisk er det akkurat da, og i friere tog, at det ikke er så spent vidskifter at man eier å gjøre det ting som man skal gjøre, men efter han drømmer til å få det gjøre, det er ikke så stor akkurat da. Men hoksan vi er det er at man løser en knut i friere tog. Kan man umynda seg at til en folkeakføve i førjon, og til for mever av huset, til for sambandsmever av huset i Stronton, og stemma fire en oppskåde om en samstarvsavtale vid Danmark som för första förna här föringar för första för att folk är säga ja vid höra så eller så till Danmark och leda frågan hemmelder som Danmark omsider och väckna. Och samstundes av som folk är samma där för mer av huset i Kirkebø och säger nu stämmer vi för vi får skipa förjar som en äkna stat och få där hemmelder vid att hörva att agera allt så paddlen. Kan man huxa kan börja till huxa så här att terbo i crossander och Stronton och Kirkebø vill sätter och samma akvisition och stämma för det samma så boy pastor få oss ut alltså boy pastor kommer upp på kursen skottgrov och mötas av mine. Det är det som är tankevis ner. I alltid att det blir till men det är inte en avbjørn politiskt, men vi har hukt etter sånn tekniskt, det noen fordømmer, hva det vi har hørva, hvordan kan man få heimeldene, hva krevs, hva blir til, og det noen andre land, og lukkende støy som vi som heva, så lukker avtaler vi større land. Det har vi hukt etter, og det ser faktisk godt ut. Attan så är det lite steg om man lite timmar stoj och så har vi den politiska parten som Sean det är öliga komplicerade. Han kommer inte in och fyra parten här är det bara det juridiska och det tekniska och fördömer vad blir till och vad blir inte till. Så att det är fyra män som har gjort det så fragranta och det första som kommer att lägga fram om det sövliga bergsöne det är Ragnar. Hallå. Hej. Ja, jag får börja med att tacka till en helt stort uppsummering av till sövlig gångne. Det är sucke här till ingången till heimastuslåna som eller greit vi känner till tjoskabarlige, sövlige och landafröjlige särstövna som följer hava innan det danska rujtje och det vi stöj och i så här orange och i människorna så sedan hans bara så hon blev sett gilte att särstova följer är var allsamt grejare sälja i politiska virskiften vi utheimen här följer och Danmark och i flera förn har valt imenska lejer. Ta grejaste dömi om det kom i 2013 ta i ES sett i versk ja boykott mot förjon är så här som danska passar då sjön är passar boykott någon och det mest avhåvärda och i grundgivningen tja ES för boykotten var att förjar inte levde upp till sina folkrättsliga skilter och folkrättsliga skilter till bäna som stater hava så uttyla ett greit signal från EU som att Danmark och förjar inte var rockna som en och samma stat. Vi får hit efter någon att han käntaste och största stigen som är teaching av Kjolreis innan tar rudstrattali karmaner som vi har i det och ta första kom i den 1. januar i 1943 ta Danmark valde affärer på EF där som det heter ES och förger valde att stand utanför det. Det var väl bra semja att stonar till ES inte skulle få rej av förska fiskegrunden. Det var en teckning till William Heinesen som brände sig i sinne till nekonföringen i Shady Arnon och heter gjorde det första stora döme om
om en velja skillnadslinje mellan Danmark och Føroyar at vi alt kjø paddelen. Den neste ivetøka av råevnen i undergrunnene, og i 1976 så samtykte för lökting att råevnen i undergrunnene skulle ivetakast, men Sverige fra danske støttene det var et greit nei. I februar i 1942 så kom taværende forsvarsrøren Anker Jørgensen via en skrivet landstyre som sier at Føroyar bare kunne ivetaka råevnen i undergrunnene om Føroyar valgte at løse seg ur danska rujtsnon. Men några år sedan i 1992, 11. september i 92, ta en nudger forsvarsrøver kom til, Paul Schlutter, så bär bedre til. Han var fusare i en avtale, og Føroyar uttog her vi i undergrunnene, og det som vi tilvisning til grunnlovene Aren ikke bär til, bär nu brådliga til korsene. Og i 2005 kom tvær lover som skulle heimila Føroyar større rettende i gilde. Den første var utenrikspolitiska loven, eller utenrikspolitiska heimildarloven, som hon bedre kjent av talmålet. Loven var sett i gilde vid til endamålet at brøyta skiparna så danska utenriksrei ikke langer hver skulle godkjenne føreska samreiningar heimild, og at dansk utenriksrei ikke skulle luttega i samreiningar som Føroyar høtte alt tjoa. Og vi utenrikspolitiske lovene var hendt ned treten strika, men ser backspelen de senaste 20 årene så halte jeg at de fleste samt om at hendt loven nok har haft lyggande hver avmarskingar som heimilder visser. Hin loven som kom samme år, ivetøkkeloven, hon kom out i årsøk at vi heimastorslovene så fikk vi Føroyar rattle ivetøkka imisk måtsøkje, men det var ikke vi tog inn i at skipan var olja tolmande og ogrei. Og tog sett man ivetøkkelovene i gilde som skulle gjøre tilgångna greiere og meira sjølvvirskande. Ivetøkkeloven hon stedfester at Føroyar kunne ivetøkka öll mål ved nøkron faun undantøkron ta i Føroyar sjølver vilja da. Og et mål som man ikke tog seg strennig om tar man hikker etter, men som var et øyla størst og prinsipielt mål, det var ta i Føroyar miskais noen ivetog folkekirkene. Folkekirken den ivetøkene var et mål som bjøa i rujtjeskipan i av og på negva matar. Folkekirken jo en ståner som luster i danske grunnlovene og en øyla sammenhengende parster av danske statskipane. Og hon kunne ikke uttagast utan særlige politiske og rettelige avtaler som trygger at grunnloven var hilden. Ivetøkan hon kravte semje mellom føreskar og danskar myndleikar om hvordan ståner som grunnloven verger kunne leda seg når kjølstøver føreskar kyrkjeskipan. Og det satte målet, det som ikke også her, men som Jean har haft vært her som mest oppe at omrette i seneste, det VTO. Her Føroyar nu finner jeg heimel til at søtja om opptøk i World Trade Organization, men det kommer vi til noe sætene. Så ja, så tenker Benny over. Yes. Hei tid, jeg heter Benny. Jeg får ta seg sinter om det som stjåren kommer ofte kallet for det tung juridiska, det stokk og det tunga, til støvan som hun i det. Det så sånn at Føroyar mentar nek under høymasterskibane, ikke best innlendes, men øysene og utenriks politiska paddelen. Men det jo flere, kan man si, avmarskingar, og som fører for Føroyar, altså kunne føre den utenrikspolitikken man ikke. Så jeg får lyse støvende som man det, vi tar man avmarskingen og den avpjøringen som Utenrikspolitikker formelig danskt målsøkje, men her var dette så her var Føroyar flere utenrikspolitiske høymilder. Her jo lustar under heimastorslovene, og i en avvisamon vukkeier i utenrikspolitiske høymilderlovene fra 2005, men i en avvisamon som rækner inn i ansvarløsning i avmarskninger. Til så sånn at den utenrikspolitiske høymilderloven, eller ideen vi heimelderloven at kjøva føringen møvelega at virka og i alt kjøva høpe.
Men förjar virkar inte i egna navn i alt og høpe. Og vi at Danmark en understater, så virkar danska kongsrike i alt og høpe som konger i Danmark, og jeg synes at det snur seg om förjar og Grønland. Ta i förjar upptracka alt så det under texten som det nok har hørt ofta før, som heter konger i Danmark, for så vidt anker Færøerne. Det vil si at man selv om grunnloven avsetter at det er danska støttenen som fører utenriks politikk, så har man ved hessen setningen noen gjørst det mulig for en part av rutsen å føre et synder av utenriks politikk. Det er avmarskende at han hatt at Heimelderloven, en part av det er at hun skal gjøre for en heimel til å virke utenriks politisk, men hon ett annat ändamål är ösne att trycka danska avmål eller välja understaten vi att skalt om är passar rutschen för utrikespolitik. Så det kommer till uttryck till dömes ta i Förjar och Grönland, ettla Förjar Grönland och Danmark att hava avmål i som fällskapen. Det så att vi kunde inte göra limer i fällskapet som Danmark långt är limer i. Men vi kunde samman vid Grönland ett långsamatler viska här som Danmark inte är limer, inte har avmål. Men avmarskingarna är så visst Danmark eller orsaka Förjar och Grönland bäge har avmål i samma fällskapet, men avmål är inte så. Så skulle Förjar och Grönland faktiskt sämjast om hur som man stämmar eller akvaver till vidtöker och fällskapen som till dömes kunde handla om fiskevinno. Och är man inte öjnjer inom huset, alltså mittlen Förjar och Grönland, hur som man ska stämma, så ändrar det vi att man inte stämmar. Och att han har stannat Förjar och Grönland utanför avvarskan. Trobladjen här blev ju att det blev väldigt avmarskande ta avvarskar samstarve mellan Förjar och Grönland och avvarskar hur så vi får ut ett utrikespolitiskt. Men allt detta som någon nu har nämnt, det handlar om kan navn vi sätta att det vidvirka i allt och höpe. Och ett annat är kvart i fällskapen som vi vill virka i, sätta av kröven till sina limer. Tog att det är ju trejta som vi var stort in i Janne, så är det ju trejta att de krönen som fällskapen själva häva till limerna. Det kan variera nog så mycket, men det krävs för det första att han startar in, som ju också för väl Danmark, löver en öke under, alltså en sån egen öke, att göra limer i en fällskap. Och här har vi vet ju okejsna, och jag gott döme på hur här vet ju egentligen inte kräver att man ska vara och kjosta och tjau för att göra limer, men att danska ämbetsverket mätte att det heter vara brott på som understatsprinciperna och tycker för inte göra limer vet jag. Det blev så brott, men heter ett döme om hur kröv är. Och så är det allt så fällskapen som faktiskt kräver att man ska vara kjosta och stater. Här har för självfylljande inte möjliga att göra limer. Och i summa för dem som vi gör det där så är det ätlimer, alltså har en ätlimerskap i stegen som i en avmarskning kan ge några rätten där, men det kommer inte rätt till att akva, det kommer inte rätt till att avvarska rent formellt. Och så vill jag också nämna så hända skipan ganska samma hållt att hamp kan vi söka eller vi möter att vi tar utnyttja lugga som alla möjligheter vi har innanför nuvarande konstruktion. Och att ta in så till att bröta skibanorna hvis vi skulle få fler hemmelser. Yes. Ja, nu vi där sitter vi oss ner arbetar någon i nox länga tog och okkara meting är att han mest upplagda rujusrättaliga skipan som kan gänga till breja
politiska viljan i förjon av möte att vara en stater i en så kallad free association i Kipan. Hotage fralser fellesskaper hever så en opprona ur sammanhånd tjåen. Ta mest at et mindre land vinner seg alt tjå virkjenning som kjølstod tjå, men samstånds gjerne avtale vi et større land eller ofte et fyrrande kolonivelde tatt samstarv og fellesskipaner avis ødger. Vi får helt stort man kan läsa mer om det fragränste med för att hitta till någon fördömen som ute om heimen. Ett döm ja, Hesland, Marshallöarna, Mikronesia och Palau som attna sättna hamnspardaja var lött under ett ST-ivevald som USA omsatt. Och hej alltså fullt fyrsittingar lite och hernar lite vald i London. Och i 70-tallet och 40-tallet så samtyckte London Kjolsturslåer och blev ändaliga Kjolstur i 1906 och i 1993. USA stola i London av väg till Kjolstur och höll fram via vita stol och omsitta avvisar skipaner för London vi tog trade att London tajde blue Kjolstur och underskriva avtaler om fredssamfällskap. Avtalen är London fullt reie och innan och utanrikspolitiken men USA övertyger några mossöge. London får eisne fudjarlian stol och ägång till amerikansk tillpå och kunde föras till USA utan visum. Avtalen kunde ses upp men varje avsättningarna galda framvis i en tog att han sida upp. Och så samrås det att hittas då att tjuna kvar en åre och så tagar det samman om hur ska vi göra kommande 20 åren ska blocken lackas det ska vi uttäga onkröj. Ett annat döme till Kokojanar och Neo som pars av eller som fransfällskap vi Nya Zeeland. Thailand har fullt kjølstødrei og NRU-virkiften og parsten av utenrikspolitikken medan Nya Zeeland omsitter hernormal for landene. De har rettelig gjøre sottmåler, de virkjent av flere London bilateralt og lotaga under egne navnet og imiskon ST-fellesskapen. Korsen det ikke virkjent som av ST som virkjent som kjølstødland, først og fremst til at landene ikke selv er ferdig under tilgångene at bliva kjølstød. Det bara för att visa att franska fellesskaper automatiskt mestrar inte att man verer man fär ST-limaskap. Det krävs ju att ST vi känner vi kommande land som en stat och ta han vi känner inte stier som vi så som bara London så kan man inte vara limri ST schalt man över wifent schaldstory och amarska limaskap i muskon fellesskapen och ST som helt öliga värden vi att veta London som inte Shasta Ridge en eklar stöve det bara PLO och Vatikan Ridge som har finns en sluga skipan. Så ja, för att ta stort samman så som det är skulle läsa i frågan så är det fler dömer land som har tillknutet till ett större ridge men samstånds har wifent shoulder och stövnar Lloyd men korsne imiskar och London är ju London runtnar ju London visar grejt att utan ST virkänning som kostar ett land så ber det inte till att virka allt jag på någon pura efter eknon avmalon. Tog med David att den enaste 100% vidkommande samarbeten som vi kunde göra till vi Marshallöarna, Mikronesia och Palau som i kjølstødland i fransfällskap vi ett annat land. Förr skulle jag inte samråst vi Danmark om men vi får greja helst ut från vad strukturen och i samman de tjoen innan ett öde. Trätnar för att ST kan vi känna en skipan som fransfällskap att vi kommer till öde över okäran rätt till själva att ta outgerum som inländes stödnarrättarliga virkifter. Därför kanske inte för att här är avsändningar om man ska samråst vid ett större land om hur det ska främjas. Hinträtten är vi kommande land till rättla bröta stödnarrättarliga stödsynna så att man blir en stater. Och den tredje treten alltså Ulla Negavs är byggt upp på att alltså ST blir sett verna för att för mellan annat att land skulle missa sina koloniala stöve och bliva kjølstøve.
Och men korsne kan man samarbeta vi förgör till att skall vi inte stäja listan listan i Charland och de har varit ett Charland så är Scholzager att inte en skaldande fyrande kolonier men eisne för folk och här är en diskussion om att förgör inte skulle legislatorna för att vara ett folk. Och det här mest i stotton att en luktande lösning för förjar om att vara bitcher av folksliga undertöke och vi gjort av kjolbøtnen och Janbjørns grundarleie kunde finna allt så vi känning som en lowly främjan av kjolbøtger rattnom. Tar man tjäkast om lösning och samband så blir tjädje som oftast ända ut hemon som klämmer någon om blockstol och domsvald och om borgarrattende som föringar hava i Danmark. Vi får första tid efter fördömen om domsvald som stående nu så är hava förjar inte kjolstå domsvald rattrunde så här till en av 24 danskon bojratton. Och när kvalde att förjar är ju luttlar till att hava ett kjolstå domsvald väckna möjliga jägnestrobläggar. Då finns flera dömer ur Kyrrehavn och Karibia, fyrrande Charlond som i det är i Kjolstå och Rydtje och har egna rattarskipan. Här var korsne varvat möjligen för att ändaliga karriär kunde läggas för Judicial Committee of the Privy Council i London. Imiske Rydtjeborgare att det pjövst inte automatiskt har vissar att månader vi gör av Uybygvån. I Brettlande har varit lömmes Uybygvar ur Urlande och ur Commonwealth. Lunge haft bäge välrätt och välbäret har man flyttat adresser. Och samstarv i ES reisning ett prekusation om att vantande Rydtjeborgare att det inte automatiskt får för friare färslemeddelånd. Och det här dömes som vi visste i Janne vid Time London som är flassan fällskap i USA. Här ständer i soppmalen och tjadaimen att det har rätt att bygga, arbeta och läsa i USA utan visum och att göra kjolbådna härstannast i amerikanska hernon. Det är grejt att Ulja nekvalde att kjolstur eller kjolrej först och främst vi sett i samband med att kunna rega ett eget samfälla vid eknon skattakronon. Men här kan man alltid ta dömne som är ur Kyrrehavn och vid Marshallöknen, Mikronesia och Palau. Som har varit kjolstora tjover i flera år tutje, men korsne framvis får det som kallas blockstol. Och det är i miljarder upphatton. Så det som jag säger i Janne så samrås det att 20 kvar en år, hur kommande 20 år skulle se ut, ska blocken minka och ska han växa. Och gärna förskarsstöd kunde att dömas vara att man har haft akkurat det så med tjärtsen som är ju det. Sambandsflockarna är säkert vilja att man framvägs helt fast i blockstolen med lösningarflockar helt vilja man har haft en showdown nylägg av time waiting någon. Så att amerikanska stötten skall man inte så är en London för fratsan fällskap alltså är en det fullt fyrsidingar lite valt i time London men det med att kosten inte att det är spitla av penning i räntan av blockstolen som är en avtalna var gjort där. Så ja, så det bänjar det. Yeah. Man kan säga att ett Free Association, det alltså frälsa fällskapar som Ragnar talar om, Rydtjes i åkra tillfälle det är vi kallar för Rydtja fällskapar. Det alltså vi färra från en Rydtjes till en Rydtja fällskap. Och dessa fällskapen han stäfäster lukar som stövna mittel för Danmark, det nya stövna, och han virkar som en karmor till att det är först samstarv. Men hur så vidt kan vi fylla en ojäda samstarve? Hur så det utötsliga ska vara skipa till näka som vi i förrjun skulle sämjas om innan huset och så gärna täcka det upp vid den. Och här uppskott är det som framgångar i fragränsen är att den nästa rydgesrataliga fete för teacher vi en övervärd delegation. Delegation mester eller till ta en stater eller en hacker myndighet letter rätten till att täcka outcher eller att utan en myndighet innan ett avsmålsöke till en annan myndighet till dömes till ett annat land.
vi snackar om betongjorda och Johanne. Och en stock där uppfattan är hos skipanen är i mittelföljar Danmark och det. Så är det som kan säga så att följar i verlagan och inte övertäcka målsöker men har finche delegera några målsöker att omsätta för Danmark. Det är så imisk som man säger det. Men i åkara version är hur man kan omskiva fällskapen vi över delegation. Det ser bara till att man vid en nya skipan så övertäcka föringar öll målsöker. Och så gärna läta vid arbetarna av avhöjson eller att de flesta målsökern åter till den att omsida. Till så den övriga delegationen tog att riksfällskapen att han kan säga hot eller skipan att han hot vänta hötte. Detta ska alltså skibast i en soppmala mellan Färjar och Danmark. Som Ragnar var inne i A så finns det flera fördömer om soppmalar mellan stater här i Lund samstarva om avvisar skipaner. Och i akkurat förra lägger vi upp till en längdtøyar soppmala mellan Färjar och Danmark. Så var stort en jata i början. En längdtøyar soppmala mellan Färjar och Danmark. Här i målsökene här i den nya samstarva vi lust och här byte mellan alltså målsöker och trädner annars vera lustar som annars det felags. Skipan det är så att vi tar teacher de flesta målsökene men vi tar några felagsmål. Felagsmålene till det som alltså formellt inte är teaching. Några av dem kunde övertakas och några av dem kunde inte. Till vinst så jag vet de flesta målsökene som inte kunde övertakas i det. Här är mellan 800 politiker och till det som allt snurrar sig om kvar felagsmålene som kunde övertakas och i det är av högre sida. Och i en nutjar skipan och årsöken till att vi kan främja alla dessa bröjtingarna till tror jag vet inte att få flera hemmelter 800 politiker. Så i nutjar skipan här vill de 800 smal komma förskar händer utan värje och tryckta parser. Det kommer när in och sättne. Och här fram kommer förskar rutsborgare rätter ösne kan man säga avförskar händer till en skilten vi att forma sitt att bli schysst och ciao till här var sin egna rutsborgare rätt. Så för samarbeta så ut i soppmalan ut i nya samstarven mellan Färjar och Danmark så ska bytet delas upp i målsöker som händas Danmarkar och i soppmalan och i en längdtøyar soppmalan och inte kunna uppsägas så länge som soppmalan är galtande. Och högre så jag vet målsöker som är händas Danmarkar men kunna övertakas i soppmalasskajnon till att säga efter sommarsäten som vi kunde där ute. Så bröjtingen är inte helt stora. Det enda som är brøtt att av vinst och så här manglar utanrikspolitiken nu. Här framt har vi framgångar inte rutsborgare rätter vi kommer ha våra egna. Och det som är stå om grundlag ständer helt inte i en nya skipan så kommer vi ha våra egna stöttarskipan. Så för att uppsummera det så kan man säga att den nya skipanen bygger av en soppmala mellan Färjar och Danmark och stegen för grundlåna och flera förskar och danska lover, heimansförslåna och så vidare. Men att vi samtidigt få där heimeltnar som vi vill ha och att i ötlenesen här gör det utan att det vanliga föringar ska matcha större spröjtingar och i tjänsten. Yes. Allt det här kan tyckas nog så försimpla eller enkelt och kanske för gott att vara sagt. Så för att nuansera myntorna i Sinter så får vi nu att komma in och ta bröjtingarna som kommer via en nya skipan, ta möjligheterna få och ta tingene som alla helst inte förarbetas. Och här kommer Petra be. Gör så. Hej, jag är Peter och jag får fortälja om så är mycket möjligheter och allt så på någon som Benny är som lycka
introducera i Happant. Att huvudändamål virusen är det snurrar sig om att få bättre utgång till allt så fällskaper. För jag är långa parter av flera fällskapen där, men som jag redan hört Johannes så är det några fällskaper som för jag inte får utgång till dessa fällskapen här som kräv eller säg att Limalon skulle vara självstyrande stater. Och vi har så lösningar som vi sätter upp här så blir till att släppa in i eller alltså det är inte att man automatiskt får utgång till att lära sig imse fällskapen men hända foringen hon för hur borster och så är det en ära för månader att man kan viska i egna namn som följer och sen för kongeriket för så vidt ankar färgerna och man kan färra från ätlimaskapet till fotlandlimaskap och man slipper från att dela sentinent vid Grönland och Danmark. Ja, och ett första steg i sån sambandet det är så var att sökt om upptök i ST samman i Tjauan. Det är giv för en allt så vidkänning som stater och här är en annan firma vi tog till för att finna en rött i hemspolitiken till att att Limaland i ST har säte i EL-ranen eller EL-fonden och generalförsamlingen i ST. Här man kan få avskan av allt så lov med andra mannarätten och vävlagspolitik och så vidare. Ja. Ja, två av fällskapen som ofta har uppe någon event i som churchen till IOC olympiska nämnden som ger utgång till OL olympiska lektioner och Norrland där är isne bara dessa fällskapen här som säger nu att man ska vara självstyrande stater för att få limaskap. Vi är som uppskotten så hej tam för för borster och det är möjligt att eller bättre möjlighet för att släppa upp i parstepant. Arktiska rajen det är något som man har kunna närre och satsa på att finna limaskap happant. Och så är det att det är fiskevinn och sjøfunges fällskapen som eisen har varit ofta uppevent. NFC, NASCO, NAFO. Och här låter man på nu samma vid Danmark och Grönland under så här DFG-skipanna. Och så är det nog för ST-fällskaper här man det är ätlimaskap och här är man nästan kunna vissa det är instäm satsa på att finna fotlandlimaskap eller bara limaskap och så vidare. Alltså man kan föra från ätlimaskap till fotlandlimaskap. Ja, och EFTA man har ofta talat om att finna eller kan möjligheten för EFTA-limaskapet. Här väven till EFTA-limaskap har blivit månad lättare som självstyr eller vi rättar som stater. Med annat alltså Schweiz som är ett av limalanden här på den till dem så är skeptisk om förska limaskap här på att för inte ha stater som stater. Och det är ju EFTA är en handelsfällskap som ja alltså vinnerlöv förrän det har ju eftersport bättre marknadsutgång till utflyttningsmöjligheter och här är EFTA så är möjligt att till det. Och visst det man vill så är man alltså kunna föra vidare och bli part av EPS-samstarven som är ger utgång till Atlant eller till ES inre marknaden till ES. Ja. Och ES är så att det är möjligt att det finns ju limaskap ett namn i ES. Ja. Några era brötingar vi som man har mest här så först Richardsburgerrätter det har varit en jätte och Pastor han kommer fortälja sig inte mer om det man löte. Samtidigt ska det vara möjligt att värva ett danskan Richardsburgerrätt så att man har dubbelt en Richardsburgerrätt. Och ja, folkatingsessner skulle allra helst avtakast. Och samstarv mellan Danmark och Sverige ska framöver av stjärnarsti, alltså mellan danska regeringen och landstyret.
det är i praxis så i praxis nu så är det inte väldigt sådana kommuner. Och så är det stöttarskipan. Man har arbetat på en stöttarskipan förra något år ett sånt nu. Och här är man kunnat titta arbete uppåt. Men det här märker inte att man när så börjar vi att sätta hälsa skipan en verk intill stöttarskipan färdig till att eller klar. Så att ta ber i principen till att landa vidtökarna ur danska grundlagen intill en endalig stöttarskipan färdig klar. Och vi snackar här känner den danska advokaten Ole Spyrman så har han och har pratat vi han om att han säger att det är lite väl gera att landa vidtökarna ur danska grundlagen intill en endalig stöttarskipan är klar. Det är faktiskt inte kräv att land skulle ha en grundlag och det är som dömer om det. Men ja, och inte ta alltså styrelseskipan färja hon ska framhålla vara karmer om ja, fungerar som karmer. Ja. Barstal. Hej Barstal. Hej, jag heter Barstal. Jag är att börja vid att jökengänga några verande skipaner och rattande som färre halta fram i Nutja Fällskapet. För att citera Benny så säger han att brödet är inte helt stora. Och för den vanliga föringen så kommer man inte att uppleva att politiska skipaner var över sig. Och jag börjar vi att jag kan den danska riksborgarrätten till det är nämnt för att vilja vi talade det ska vara möjligt att skipa dubbeltan riksborgarrätt. Det vill säga att föringar får danska riksborgarrätt och danskar får förska riksborgarrätt. Ett fördöme om detta är Island och Danmark från 1918 ta Island var vid Ryssland. Då gör man en förebildsskipan så att borgarna i London och Cornwall värvade dubbeltan riksborgarrätt intill Island för Ryssland. Och det var för att borgarna inte skulle missa grundläggande rättande. Via skipan så kommer föringar och daner att ha foträttande i landet och Cornwall. Och några töl trinkt att göra upp akkurat hur snäck vi föringar byggt vid Danmark och hur snäck vi danskar byggt vid Färjön tog bäg hava samma riksborgarrätt det. Men töl från bäg Hackstone och Danmarks statistik ger också en avbändning om att ta byggt var låtfastliga flera danskar i Färjön så tog borde SVN AH att värva tja danskaren att få förskan riksborgarrätt. Så det kommer till hälsoverket så var det jag vet inte om det är tjejligt, men det var ingen brödning. Tog att hälsoverket var i det ofta inte en vanlig bruk som är så skräckdöme om vad vi kommer missa om vi fär ur eller om vi skipar en ryggenfällskap. Tog att när kan en homing av att det är danska pengar som futtar åkara vitcher i Danmark. Men verkligen han att hälsoverket är omsidigt alltså är omsidigt bäg futtarliga och fysiska omsidigt i Färjön och i fjör köpte vi till där med tjänster ur danska hälsoverket 484 miljoner kronor. Men vägen akkurat danska riksborgarrätt så har föringar i det en framutkörat i danska hälsoverket. Det vill säga att tar vi får vitcher så var vi jämsett vi danskare. Det vill säga att värvar vi dubbeltan eller här får vi dubbeltan riksborgarrätt så kommer det inte att brötas. Sett är större mening och vi har ett politiskt initiativ om att räfästa uppbyggning i Färjön och det är gott. Men vi måste vidkänna att det är fler som väljer affärer till Danmark att läsa. Och i det har vi utgjort några firmoner. Vi danska riksborgarrätt, det lömst har vi sökt in så sörjer vi det Jon och Fötum vi danskare. Men det är inte nödvändigtvis, alltså det behövs inte vara akkurat stöva i riksfällskapen som ger att det är så läs. Det är faktiskt en avtala från Norrlandarannon från 1996 som trycker ödlon läsande i Norrlondon fria ägång att läsa i London Chakvar Norron. Så tog och följer insta i lötningen få lötningen vi passar till avtalen i Danmark men
till att inköpa nu att få Kjolsson limmaskap i norra Darannon och tog det inte näga som åtte att brötst. Det enda så att det är alltså spurningen vi SO kan alltså vara tänkt det av Rysberger Ratnon. Och här så gör vi två möjligheter, antingen värvada vid den danska studningen eller ger en nutja skipan som är liknande uson skiparna som ger förskoleläsande utanför Norrland studning i det. Samhandling mellan Färöer och Danmark är inte nödvändigtvis lika som hin i ökne. Tror jag att det är inte något som är tänkt av kan man säga statsrätten eller till löckfölja personen av Ryssfällskapen. Men vi nämner det, tror jag för det första så är det obröt av det samma. Men det borde även vara en större avhåll av Danmark att värva dessa handsambanden. Tror jag att hittar vi efter någon tölon som säger att han först inflyttningen ur Danmark var i 2024 om 2,4 miljarder. Medan han först inflyttningen ur Danmark var om 1,2 miljarder. Det vill säga att Danmark kräver för några ett rymligt störst överskott av hästen sammanlån vi följer. Så tog borde det som var att avhandla till Danmark att värva detta. Och fram till detta så ligger de flesta agenturerna i Danmark till att säga att ha följer till lömmes förska fyrdagar köper norra så kommer det i Jökna Danmark till att säga att ta tjäna med ästna obanläs pengar på följer. Vi menar till att varje och trycktarpolitiken vill delegera till Danmarkar som det är nämnt. Och tar vi för framtiden över omsitt i Danmark. Men vi följer ska ändra en par av NATO. Och vi skulle göra akkurat till för att välja landöken. Det vill säga att ta imska vändningar i NATO så skulle vi göra akkurat till för det. Och för att nämna ett döme om det så är det i Ryssland det att också ta samstarv i USA om Homeland Security som tegar sig av värjen i Ryssland. Så det är inte någon föring här. Och som det sista så verir ungen brøydning og rydges veitingen ur Danmark. Kjalt om rydgesveitingen verir en minne parse av PTU, så er det en parse av akkurat PTU. Vi mener til at ungen brøydning verir, men at muligheten kommande årene skal være skinsamt at nylige blokken, så som støvan ute. Og på rydgesveiting så får Peter nu at ta en mer budskapelig parse av framden. Ja, Moody's och kreditmätning, det är något som ofta är uppe och väntar att man tar om brödingar i rydsfällskapen. Moody's, det är att fela, alltså fela som ger mätningar om budskaperliga stövna till en land eller en fyrtök och stånden och så vidare. Ja, och tas bättre kreditmätning eller rating ett land färd tas lägre vid räntan man ska ta lån. Och förr har vi där en rättliga god rating som kallas AA2. Och det är den tre högsta ratingen faktiskt. Vi ska hitta här uppe. Så ligger det här AA2. AAA, det är den bästa ratingen, det är hela Danmark till dömes. Men en orsök till ratingen av förrjun, det är sambandet vid Danmark och för i rydsfällskapen. Och det har varit sagt, i mätningen av Moody's, så har det sagt att om sambandet vid Danmark viknar så fettler ratingen av förrjun att stig nyer. Och hvis man går ut från sambandet vid Danmark viknar vi gör hesa omskipan av rydsfällskapen som och lägger upp till här så hej man en rating vid AA tror ja men ja AA tror ja AA tror det är framvägs en go rating alltså det är stadigt den fjärde bästa ratingen och hvis man hickar häpent det som utlägger hitcha efter att man ska veta lån till hesa kategorierna häpent och här är AA2
och tror jag innanför så kategori innanför high grade. Så det är en avskan och räntan vill allra helst näka lutsen till högre. Som bara en mätning till Nordea så menar det stå 0,2 till 15 stig. Så det är ja hvis och snackar vi Landsbanken alltså om akkurat det här och Landsbanken säger så hvis du kan se att rating för ny till A så säger Landsbanken mot sig vid 20 ratingstig för jag har att se högsta ratingarna A2. Så man har så hög kreditmätning kostar en ny rating inte så mycket. Men för första landtagaren blir ny rating växer det han ska ränta i mer ränta. Ja, men alltså allt akkurat här må takas vi största fyravarna heter är inte en nutch motorsrating över detta i bara en lästlig mätning som har gjort här i att han har tagit vi på Landsbanken och Motis och hukt efter de rapporten som är ja. Som den sista parten av framlånet så här vi kommer vi en huskott till en touchliga främjan av hans utspelning. En mera noggrannlig lösning kan läsas i rapporterna. Första lyren är en löktingssamtikt. Här flockan är vi är eniga om vad man ska samrådas om. Och löktingssamtingen ska geva landstyren någon mandat till att till Danmark att samrådas av Stjärnarstiga. Och i hela samrådet kommer man fram till några touchliga urslit. Och de touchliga urslitna skulle till en välande folkakvör i förrjun. Den välande folkakvörn i förrjun vid en samtidigt ska som det sista samtidigt av en nutjon löktinge. Så läs att det kan komma i gilde. Tack för det. Och det var så den sista parten. Vi tar nej, okej. Det är så den sista parten av framlånet. Nu är pausa i 20 minuter och så börjar vi att vi sätter parten.
Vi är till att ta mer komplicerade parter som den politiska parten. Bitte bara kom in. Vi ser det, ja. Send det rätt. Ja. Spent då? Ikke så lenge fra. Nej. Ikke så just som vidt. Rosa, klant. Mottislag, nei, det var det. Heter, ja, Jordan. Og først. Ja, vi får så, vi holdt vi i 17. part av tiltaksnån, som den fyrre parten en samråd mellom Sjur og meg om fragrensene själva. Jeg får spørre jeg sin nærmere inn til om imen som stender i fragrensene. Og at han var det så Bjarne Djurholm, Helena Dam Anestabø og Regvi Olafsson som kommer å sitte her i panelen. Da var det Sjur og utskifter. Og fokuset av bavon praten om hade man kan säga vara ta mer politiska vinkelen till också ett tekniskt och juridiskt check en sån höp som det är till tycker det är fler som har såna också short vi ser bär alla pastor short som till sina pastor efter då kommer hälsa nämna det. Men jag också sure att lägga ut vi jag ser över till delegationerna som tid kom in och nämnde oss i tvåsred och i frågorna. Här är vi period för innator men här var så som målsöker efter som utanriksmål och riksborgarskap och annat sånt. Vad är detta rätta lösningen för Jokon? Ja, det är det som har man har tagit som tjoarsemja som är hottag som det blir brukt och alla flockar utan en har sagt att det som vi vill göra så det som till li ut att det är en öde delegation där man övertäcker allt och så utlägger när givet till Danmark. Det tror jag att alltså det som vi där sätter för till att få synder att kött och prata bein som heter tjoarsemja. Det är väl också nära bein det är inte några substanser ut det är ett ord man har sagt. Men det är inte väl några sälj uttouchligt. Ända mal vi är såna fragrance det att ge att uttouchligt så få sånt där substans ut. Det var flera dömer som det var så fragrance här det mellat till lösningar som Mikronesia och Marshallöarna och Palau har funnit. Men så är det andra dömer som det isen har som jag vet inte om kallar det synd mindre format Scholstoy synd mindre format kvui har det fragrance malt beinleis till hesa lösningarna och inte hinna boar cha Caledonia och cha Cook Islands. Ja, det är som New Zealand har vi syn ett land kan man säga att det land har vi inte fullt vicious för att köra paddlon men det landet som har slukat skiban i USA det har fullt vicious för det är limrig ST och kunde agera frukt att köra paddlon samtidigt som det är tatt knutt att USA i en sånt mål. Det är att det är firmenden och det är viktigt att man visst det kommer här till att en bra semi för att säga heter inte vet heter färdigt sammanhangar om så är det viktigt att kunna visa att det är faktiskt fördömer i världen att Marshallöarna är här och där har är stater men där är öde tasknuttar att USA och överlägga någon på det kommer att lucka tasknuttar att USA som vidare att Danmark ska inte som tänkte sövliga borsor. Det tror man är bättre att visa att fördöma att det finns faktiskt det finns framåt. Det ser jag alltså i 13 fragrensene att detta snur sig inte om ideologiska markeringar men pragmatiska lösningar. Här var det inte misskilt att synda politiska stövna i färgen. Det inte just ett hookjournalist mål först och främst? Alltså det är en politisk markering, det är lösning och samband och det är och kvamp alltså det är en politisk markering och det är tvärskådgruvor som Robert Kvernöron
Hetta en lösning för det kunde vi göra något i praxis, kunde vi få något innehåll i det här. Och kunde vi först och främst som vi säger få folk ur ena skådgrön och hinna skådgrön upp ur skådgrön och gänga in på grön och ta för en hand och säga okej, nu gör vi något som bär konstant inför. Och hvis vi kommer här till att som säger att strandingar som är sambandsmän, sambandsfolk för att stämma ja till det nu stämmer vi också till att vara en pastor av Danmark, alltså höra tatt till Danmark. Och kyrkjebø folk för att stämma ja till nu får vi där hemelt vi det var Ingstockholm och vi kunde ropa en stad och bäge få sutt så är man kommit långt alltså det halt är det som man vet är en pragmatisk lösning. Tan huksjonen som du säger är lösning samband kan hon i hela tiden tagas ur som kyrkan. Det kan det bestämma folk om det kan urligt men alltså man prövar för det som kallas för lösning av att övertaga allt och styra öllon. Det var att skra för 26 år sedan och det bär omgång vi. Tambiran är öliga stor, öliga tung, öliga komplicerad och det är nog öliga fas som trycker på henne. Tror man finner en mittellösning. Så kan vi få det som det här vill jag folk ha lösning till det vill jag ha till hembilderna. Okej, kan man få till hembilderna utan lösning? Kan man göra en skivan här som blir taskknytt av Danmark i en sottmåla och få till hembilderna som folk inte så. Ja, men så är det ett boibus. Till sig äsne och så ett låt. Det var en jakt och ta lay ut. Vi ser att AHN för som även är inte så stor som man vill för. Det är en skjoltan och i friartoj. Har så ta man ska lösa mål som Jesus säger då. Alltså ett låt säger du i fragrance att det är mål som vi måste arbeta vid inländes. Men tog lötne men boja vet jag upp i Rujsnon tog är stövan i Grönland i han som man är. Men jokon är friart och tog till arbete inländes men alltså kvui skulle vi boja och hur så länge och kan man inte säga att det är svit så då boja efter att det är han leliga lötan så öron kommer så ska boja och alla där. Ja, det är bara att det är ett färre pastor. Vi heter ska främjas så kräver det sera stora välvild från Danmark. Och då kräver en sera breja semje i färgen, en stärska semje i färgen som är värande och brej. Och det är till så en annan pastor, men som sagt Danmark är en viktig pastor att det kräver stora välvild från danska sjöar. Och som det är nu är ett öjligt trust av det danska rujt i Orska Grönlandet. Och det här är ju ekviliga oräkvande. USA ber sig allt som det är. Och alltså, Mette Frederiksen flyger runt i Europa och färre soldater har kommit till Grönlands, att välja Grönland på den eventuellt avloppet. Det här är inte akkurat leliga lötande, så nu vill jag veta en noe rystat eller kipan. Det här är ju sett fokus av förrigare, och det är helt inte gott för oss. Vi är öliga heldig att Trump på omkring grund inte har sett förrigare. Och det är inte akkurat att det friar till och och tror det gott att hvis man kan komma fram till sats som vad är det man vill rent praktiskt, men att showa är det inte en god löta på nu, det är det bara. Och det är skapat orek och alltså Trump säger han har tagit Grönland till att det är russisk skip, här är inte russisk skip i Grönland, men i Färjön är russisk skip. Hvis det kommer ordet fram så kunde det skapa någon väldigt troblagar. Men så tar vi säga att nu är det en manna gång då som det är med alla till att man samlar förrän för lökning samtidigt och så samröjning och så folk att gå så att lökning samtidigt. Så tar vi säga att han första parten som manna gång med alla till att vi tagar nu men kan förstilla du där är vi ju i ett land vid förunter en mannagång som ända vi en vi blev en självständig stat att vi det så lite och okänt att ungen för att göra det mest. Nej, det är bestämt inte, men akkurat nu att det är så att det är för fisk för nägande vi så störst trust och det rutsch som vi det passar. Ta är det egentligen oräknande så att ta det upp och det är väl näck tro på det finns ju väl i Danmark nu än om 2,5 år tar i Trump väck. Det är det klart det är pur omlust. Det är inte akkurat lötan att Danmark ska för att sätta fokus på konstruktionen och i staten. Det är det kanske skiljer gott att vi bojar till grejer. Nu har du nämnt
välvilna att detta kräver ganska välvilt några fel. Och i 2000 har man runt samrådingar senast eller man var samrådingen vid Danmark har ju eisen var en pastor efter som ämbetsmäver. Ta ser man i timon så kallade fullvälde sjöln att välvilden från danska så in var inte sälja stor ta. Heller inte för free association eller frälsan fellesskap som man vill ha ta var det inte så ölhöjdre på och just det helt norrländska sattmalar och så vidare. Hyreren eller välvilden större från danska sjöar än det var ta. Det är några som du sitter ju här i maktens korridorer kvällen det tar var det en spänt stöva och det var allt upp sina korpens push och det var en stjärna för som hade en lilla marlod att han fyrir sig och bäj utlökten och i falsknon och verkligen var marloden i falsknon mer emot än han var fyra. Så visste ganska stjärna väl. Och ta det trubbla få några jökten. Alltså det första sättet för hvis man ska få att det jökten till att det är en bra semja. Så och det är det nu till en flockers utanför. Man kanske hvis man tar som mer om det och det skrev vi en öppna sinne så kunde fler alla flockar kanske vara vi. Det är en första sätt. Och det är en första att det är välvärd för danska så och hon är syntet sätt av att det är verkligen en vilje som man vet är värande i förrjun. Det är inte som man verkligen häver till grundfest i alla skipanne och det är inte bara ett upplopp till något som är gånger i tojas. Det tycker vi är en forskning för att kunna främja det. Vi har ju hört i Negvarni och sånt. Annars var det inte, det var det som var att skra i 2000 var att man skulle övertaga allt. Det var en skiftesskipan vid övertaga skipan stat och så är det skiftesskipan 15 år, ta övertaga av allt hit. Det är en stor byrå, det är inte det som vi skott upp här. Det är en värande skipan här som Danmark omsätter tung, tøyande målsøker okkara vekna. Og en sattmala som etter munnen tykkje skulle være i nekk vara tøyk. Annars sier det var trobla finnes i Danmark, ikke vi til det. Så det vil si at du nu sier du værende skipan, det vil si at vi færa ut og innatur i rujtje og heva oss utan rujtjepolitikk og rujtjeborgarskap etter, så at du brukar orverande skipan, så att för det att ta man kommer normal. Etter munnen tykkje er det mål som godt nok. Man kan sjå det arbeid for at det skal brøytast, og så man kan ivertaka flere målsøker ut i sattmalskeinen. Men jeg synes ikke firmaer at Färjar skulle ivertaka avbyrdene av verje til dem. Så det er etter munnen tykkje helt avhoksant. Og valuta, aldri en løvn. Det er alt for smalt til det. Det er noen ting som vi ikke skulle, og etter munnen tykkje heller ikke kunne ivertaka. Og tror jeg det godt om her en værende skipman som gonger lengt fram, här som man säger okej, nu har vi finche rej utrikespolitiken och det är. Alltså det är som folk efterspyr, det är som ungen säger att kronan viskar för ett land, alltså. Eller värjan för ett land skip så. Det är akkurat det här utrikespolitiken som vi vill ha ägång till och hemeldra. Och hvis vi får det så är det som inte väldigt gott. Så det är det att ta i handbollslandslinjen så på spela i OL under vi förskon flatje och vinnaren släpper att sälja som fisk kring heimen och politiker släpper att agera utrikespolitiska battlen så är vi komna val. Det alltid är alltså det är gott ja. Alltså först och främst för mig det som alla viktigaste det är vinnaren för bättre avgång till marknaden. Vi har 6 handelsavtal där. Russland har av taktiska grunden leder sin marknad upp för Japan, av taktiska politiska grunden. Annars har vi 6 handelsavtaler. Estland har kanske en trusch och så ut. Danmark har en hemmamarknad som är 430 miljoner folk. Vi har ångan hemmamarknad. Det är det viktigaste att vi får komma in i ett höpe, allt på paddlen här som åker vinna för en hemmamarknad som är nästa år han är det. Och där är vi baserar vår handelspolitik på held. Hvis tar ju Trump langa i murar upp alla möjligheter runt i världen. Då var vi heldiga vi fick 20%. Alltså. Det kan action vi trusch. Vi var heldiga att Norge fick 20 och Island fick 20. Men vi fick till bättre. Jag fick 15 vi fick 20. Men det kan gott för nekmar. Vi är öliga vipresion till kämpa handelspolitik då vi är utanför nästan allt. Det är ett muntische nek det viktigaste. Vi får förstå att nu ger hit panel så klart så vi får förstå att runt är här men jag hoppas på det
och en släpper där vänder jag åter till det som jag nämnde jag börjar vid att hon fyra ämnen mellan folkbank nu är inte så stora kanske att vi har inte ta spänt och stövna som ska till och så går fyra att skapa några. Ja, men det man glömmer alltid att man ska göra ting i friare tog, men i friare tog är inte hur fyra det. Nej, men kvärt skulle vi så göra för att folk ska vakna och försko handbollslandslinjen skulle släppa till OL under förskontlatch. Ja, jag hade att det är ett gott husgått och nu starta i Lökmar eller fyra Lökmar där vi får flockar ända så kunde vi inte sämjas om det. Och kan man få en brett förståelse mellan flockarna för de heter det som vi inte och så för det sammanhanget tar ju Trump ifrån och allt det inte är så kaotiskt långt så tycker vi man kan komma längt hvis man ständer samman om det. Och hvis man kan signalera pura greit, vi är inte en sikta risiko, vi är i NATO, vi är en pastor av NATO, vi löjvar NATO, brukar åka havner, vi är runt och NATO, hver det ska vara, vi är inte en sikta politisk höttan mot Ryssland eller Bretland eller Norra, och vi för ganska ännu mer arbeta fotland politik mot Ryssland än vi gör nu, så tycker vi att det är bort till. Tack för det. Jag håller vid Jevna en hand och så får jag be nästa panel, Helena Damm nästa på Rego Olafsson och Björn Djurholm om att komma upp här. Cheers väl. Ja, nej, titta bara. Titta bara här så vill jag. Det är nog de flesta inne här vet att helst väl och vilja kvar ju det är så folk nere så jag skulle kanske inte presentera dig men nu ger jag så klara så är det också måste snacka om Bjarne och Helena var och politiker ta i 2000 ta i vid samråd vi Danmark om ja, lösning vill man nog inte kalla det men om man en skifteskipan en frälsamfällskap kallar det vad du vill och med Rego Olafsson och är bara vårt handlaringar ta så cirka här alla så vi tar att han tog in vi kan ska vakna och politiskt så men så vi minns att så tog in kanske sin rörelse Helena och Bjarne Gera. Men jag håller ut vi tar Helena till var pastor av Tøymen som var i Danmark och samrådet för 25 år sedan. Ja. Nu var det sjur jag lyssnade in i men hända lösningen som Janne-flocken folk hade lägger fram här vi är någon i halvan kallar den en rujafällskap för allt som fällskap över delegation. Minner hon inte gärna som om lösningen för 25 år sedan tar man eisen vill jag för allt som fällskap men som sjur är rätt säger vi en skifte står här i allt eftersom vi tog in för att komma först händer. Men ta minna syndrom kan annan. Alltså det som vi kallar och samlingar upplägg 24, alltså det första skälet som blev lagt fram som är samlingar utgångspunkt uppskott till 1908 med för Danmark. Det baserar sig på en frälsam fällskap, free association. Det var det avtalet man yngste att uppnå och det blev framlagt långt att det första samlingar funnit någon. Samma vi en skäl om guidelines alltså hur skulle man nu gripa dessa samlingarna an och man kan säga skylighten och maktbalansen mellan förra och Danmark var ganska långt och steg långt och arden till att den danska stjärnan satt bara upp attra och boja i efter en eller utspel från förra var omgång till intresserade i att samråd eller vad ska man säga att sondera möjligheterna för en sämje. Man säger att boja är efter en uppskott som man så var klar att köra sanction, ja. Och det var sen det som hände att det allra första funnit någon det var att man säger bomsnej till det som är free association. Paul Nyrebrasmus säger att här kom överhuvud på det och han yngste helter en lösning innanför rutschfällskapen och visst har varit här att man ville hesa här lösningar som var skisserade i sammanhanget uppläggningen så var det 4 år skiftstøy och alla tjänster helt upp här. Så det är att det som hända ner välvilden som är nej ur från danska sjöar och danska stjärnorna till att man ska komma vidare och ena för komma mål. Hon är alltså nej. Hon är pura nej och pura erkännande för att du ska komma några väg. Hon är pura nej för att man ska komma vidare så kan man säga sammanhang för nummer 2 var lösningen kanske Louis det danska stjärnorna synte mera
ja, men vi kan godt diskutere at det hotet frelse fellesskapet, men stadigvæk betyder 4 år. Og 3 sammenheng har funnet ta breyta nok sånn eksamen til får man at tjekkes om heter som en par av visse frågregnene om hva mandat hava førjer alt så. Altså vi et folkareisligt subjekt kallar man det ta med eller en aktör som kan förhandla vi allt så fällskapet och ta fick man så grejt att vita ta vär man inte så det var akkurat han god ville som som sjåvande skal till för att en nudge avtala kan skipas i mittelförra Danmark var faktiskt inte till steg akkurat då i bussen. Och så Ulga säger att ingen markera hvis det var omkring inskottna setting till det som är sagt. Men Bjarne är hospitalet och i 2000 gick det inte ta vara en synte trobult för att få han ska ta stora fasta undersökningar som krautest för att komma vidare ta men till 25 år gingen så att det visar sig vara en annan vilja eller en annan huggpor mellan folk nu än det var ta. Kvärt brøtt disse 25 årene? Ja, verden er pura så brøtt så gjerne 2000 der videre vidt. Også særlig om virkiften i Bostrøyheime. Men jeg lykker til å tro det som Helena sier først, og til det at ta i føringer for nye, eller landstøy for nye skynnere tog, ta hver holeie, kan man si, danske støtten, ta hver øye ærmarska. Jeg tykker begge på Nyrup og Dukketoft og kompani til føltes veldig eimukt av utslutene av bankakannisene, som enda vi føringer finner rett, har jeg nær sagt, og finner enda rundt at sammenlagt. Vi hadde gått nesten 2 milliarder. Og til å si at føringer var eimukt i Danmark, vi minnes at danske biler satt om farger, så flottet han eimukt seg iver av danske støttene, så da føringer kom 9 år, jeg halte at man gjør det sikkert flere feiler før, så jo man var øyla formalistisk og det gjør det så at danske støtten settes på etter å ha, og vi henter i faun. Så vil si at nå det altså så velveltende som nejo fra danskere. Så avgjørst, ja. Men hva du lagt mest til, og folk som brøtt disse 25 årene som til steder nå, men kanskje ikke være på? I fargen? Ja. Altså, jeg tykker vi ikke, altså, det er nettfløyeren her det, at det spørninger hver mal oppe i togene. Kanskje opptekker at det ikke folk som sånt da. Tog at den Røsland som var i fargen, hun var utslitt av å ta i en møyking som var i 90-ån, som gjør det at jeg folk for å kjedd og så videre, og ville ha en form for, jeg må ikke si hevnt, men hvordan ser følte til at nå skulle det få opprørsene, og vente døgn og bætje. Det alt for boi. Vi synes jo at hvis vi tar til nesten generasjon, så ja. Så det tilståndene i 8 liv som var til, minnes ikke til jeg fyrer fra man undan som årsaker til støvende som var med folk i fargen. Så jeg hadde det riktig samarbeid, og det skal akkurat til hvis du skal få en folkerørsel og hesen ørsene i fargen. Det tykker vi at togjen ikke byggvind til det. Men jeg hadde selv til at et oppskott heter frukslåt, at det minner øyne nek om det som var oppe og ventet da, som tar 100% under vi, men som datt i 4. Men det er ikke det mest da Anders Fogh kom til, og i 2008. Ta brøttes holet nesten på en av i midtelen, danske støttene, eller til Sveivarda, danske støttene og landstyr. Og Anders Fogh kom på en av i farger, hadde gjennommann 2002, og det var en gøy å funne landstyr, i utløsning var gjørt, og hvert og så innom. Ta var serveren øvrig ut nærmest fra deldags, tog at vi høtte noen personer som undan, som kanskje ikke kunne torka føringer i torre løtene som var ta. Rekve, skal en transparenta støven som vi ta, tro på at endurskapa, men altså, men allukka mest snakka i mittelføringar der, om man vil vujar i ödlenføringar, man kan også om hvordan langt man vil fære og så videre, men Kvært skal tilføre vi nå skulle fære vujar og fære til døms undrande mannagång, som vi ser? Alltså, jag har alltid att det allra första som har hänt är den breja semjan i Färjön. Och då spyrs det kvar det brott det sista 20 åren. Men vi såg ju att
jag vet inte, det är ju dramatiskt att kalla det ett tektoniskt skifte, men det är ofta det man brukar när man ser ett helt politiskt landslag bevega sig en avvisan väg i en lande, och det är hur man ser att i sambandslockaren kommer vi en uppskåd om hur vi skulle omskapa riksfällskapen och där sambandslockaren är snitt brett retorik i förhåll till det här, och det verkar som ödler samt om utanrikspolitiska hemmelder och i ödlen för ska man häva. Så jag hade att det är ett tecken om en av mer mentnärliga kjølsfætan som er snibrøyt. Det er så 20 år. Jeg står faktisk og vasker opp på hafnia medan det hadde funnet. og det har vært absolutt et formativt togjørskei politiskt. Da man stendur lustar om, og jeg visste ikke at dette folkarattelige subjektet var. Det er nesten som en sånn Mavern i Jack som møtte opp til funnet, Tjøvelte. Jag vill gärna släppa subjekter folkarattelige subjekter. Kvar var det? Ja, jag står faktiskt på samma måte som 16-16 år gammal Lurstad. Kan ta sig om att vi vid ett folk. Alltså, hur vi det folk? Alltså, det är mest normaliserade i tanken i hur många generation i över så skiltes det inte det var upp till diskussion. Jag minns ordentligt väl att det största vi att det var ett check. Men jag tycker verkligen att det är något som vi tar för givet, alltså att det är normaliserat av självreis tanke som var sagt att eisen är blivit starkare vi av alla möjliga småting, alltså vinnelig, mentanarlig, avrik och idrottarlig avrik, vad vet det. Eisen det som det ständer i sig frågrangen som vi eisen känner från Haktullen att budskaparliga. Hvis vi låter oss se att go-talk i skiftestujen på 3 eller 4 år ta vad det är så hänt, alltså vad det danskarna så eller vad det nu upplukt av så kommer vi som ett motspel mot det. Det är så gott tids det. Alltså spurningen är att nästa kommer jag bara som en fotonkel, men vi kommer ju det här till. Och det här är vapnet. Skiftestujen inte ver ett lugga störst vapen. Jag vill nästan påstå att det är faktiskt rättligt vakt vapen i en samröring. Det hade må funnit på något annat. Men det som hände att han var sen så är att vi då finns ju i utlåna och utlandspolitiska hemland och sådana grejer. Det vill säga i stora mån så här var vi störst processen nog snägt själva här till nu kommer så att narska sig så en marsch. Men det har vi ha kunna just haft det synd vad jag rammer sen så är det. Här vi tar just där man är bara förringar i hötten är för en huxa mer att ja men vi är en stater, lad dem att ta ett steg till dömes. Ja, alltså det är ju inte att medvete om kvar man mäknar är vuxen är kvast du kan bara hitta efter budskaparsövn i förrän ta och nu alltså halta vet inte är en liten vifaninger att mot och kvärt hon vär ta i sammanhangen börja så det som räcker in i att vi må finna en förska semje är öla grundläggande till det som i mun upptäckte jag helt galet i samrådsprocessen var att man hej så vakt backland att det var så öle einfalt så tar danska stötne att alliera sig vi alla motståndarna i förrjun. Det var faktiskt så att viss skiftestojen var 15 år så var undertökan för en folkaktion helt upp i 30%. Så det skiftar ölen immun till det. Men medvetet om att vi är för att agera av ödlom fronten som en stat och som ett land. Det är helt visst vuxet. Alltså vi kom bort ur tog, vad ska man säga, är att vi får av husagäng som land. Och här var mäkna att skipaner som trycker att det inte entertäcker sig. Kanske plus minus några ting som man kunde arbeta vidare vid som hade styrst budskapen månad mer som kör in i nek flera och nek vidare handelsavtal vid omheimen så hade vi haft möjlighet. Och det är väl det som man nu stärfäster att det är vi inte komma vidare upp i grövna är vi det så avmarska av och handelssamskifte vid omheimen som ger att vi få en rättlig stora sämre med förare om att till en nej att få hesar hemiltnar som kunde tricka att vi komma utom tandscenekanten eisne och kunna löva okkara vinne att agera och göra fötter vi omheimen och så allt det mentanaliga eisne vi utrotte och ödlun öron är så fylsligt eisen tutninga mycket för vad ska man för ta mental och ta huxonaliga och sämjena om att stanna samman om affärer vidare och sånt här. Helt bättre eller
område att man alla denna minnes till, tar vi nu tar som delegation, inte delegation, att varvaita hotätje att alltså följer era folk och en show och till era fromratter som man inte kan handla vid som så. Man kan göra avtaler och till det så ligger det ner, men man kan inte sälja det. Akkurat. Bjarne, vi har nämnt den här för att det tycks som att man om man kommer här till och börjar politiska skipan och folk i hela tiden alltid att man är samtur om målet så kvar man vill öll för nog så långt är man samtur om målet kvar man vill och vad ska brötas nu. Men det är som att manna gång den själv alltså den kontexten som det ska hända i är öle avgörande för kan så säga politiska skipan för ju. Det ger just här ofta att ta i tjänst börjar eller manna gång ska börja så fetta druckna i åren och man blir osamt om kvärt och i en tjoar sig med kvar mesta lösning eller inte och så börjar ett åren att komma fram och så just rivnar och så stäcker det upp en dag ordentligt faktiskt börja i politiska skipan. Självt om man är samtur och mål i stora mål. Hur kommer det till att man i politiska skipan kan ta det stiga vad som man här till inte ordentligt att mäkna? Alltså det är en inerti eller treklöjt i middelfolk. Det hade vi upplevde vi ta och det hade man upplevt framvis. Jag minns till i 2005 ta fick vi till EU-dekolon. EU-dekolon ser pura gröt kan mal vi måste öka vi kan EU-täcka. Men sen det är pura gröt att EU-täcka vi från passion som har rus antna så läser vi. Det vill säga till ungen förring vi 4 sedan 2005 att vi kan läsa från om inte var det dags och stod men det kan det vara av politiska skrån så igen då. Och det ser för till en asannan trick vi kör ödlan flockon att det är ett varje experiment. Då man ser mat man kommer här till öde avgörande för om det behöver undertöka middelfolk. Då att en kvar borgare huxar först och främst om sig själva och sitt egna liv och sitt ungkvar vi tar ska sätta det akvön om vi ska lösa från Danmark. Det där ligger latent och trycklöjt middelfolk om att är man i pastor är nog större. Och spårning är så skulle vi så täcka stige till vi i gasen vid här var det ju gott som det här var då. Utan att också om TV-skjuten som Helena nämnde nu att vi kör ratten annars vill det finns. Så kan folk säga men alltså nöjdes och konta ska är fyrisen här och missa några andra ting som inte vet vad det är som är missa. Då är det öle områdande att hetta bitcher och näka så folk brøtt ta undervid till så helt visst. Tacka till dömes att det 2008 tar folk akvarn blir programmera. Ta ringte nyrop till Anfe Kasperg. Och säger Anfe Kasperg att nyrop visste väl att ända vi. Han ända vid det förrän av akvarnoj. Och det var ett samt om jag själva landstyrelsen att det var öjlans spektakulärt efter ut och havna folk akvarn. Nu ser vi Anfe Kasperg, vi sitter akvarnoj så hade de facto meldt att det ända in i danska rutsch. Och det kan Anfe Kasperg inte nokta för det. Hvis den hade den hållning så var det hållningen och han vill säkert vunna fram i allt så uppe. Det vill säga att för det ut och hej akvarkursen ta så var vi inlima i danska rutsch något som man onkan har gjort för det. Tog halt i ösnen 2005 här man öle världen och i politiska skipan är för ut vi någon bombastiskon som folk uppfattar så snart och så miss man allt golvet. Man kan säga att det här upplägget har vi haft här där det är så starkt avvärst och vi håller oss till att rätta maten här på spåren bara hur serverar du det här? Hur så vet du att tyckliga mellan folk att det är några för efter. Och annars är det på samt vi sjurer han säger det att vi är i en märkvärdigare då. Alltså morgon så vi att Trump för Kina och han inlima Venezuela som tar 1,3 staten i samvälde USA. Det lägger ut av sina hemmasida och det fortæller om hva er det vi tog i liv i. Hvis vi gjør takk normalt opp nå mot danske myndeløgene, jeg kan vel grønninger si at vi tar ikke av det samme. Altså, hva skulle ta ikke av det samme? Og hva sier Trump så? Så sier jeg at vi takker grønninger omgangene. Det vil si at det er et øyelig varje touchpunkt at færre utvise malen, men er samtidig at man kan arbeide malen internt så langt som Trump sitter i Washington. Det avgörande kurser i landsiga politiska skipan atlas här för underrätta.
Det är avgörande hur man serverar det för folk. Samtidigt vet att han säger att man kanske tårer inte att häka till nästa steg då man är sen det värre med att tracka ut av ovisa. Det är extremt avgörande och jag har alltid att jag kom till det vidkänning och otroligt sent i löven om hur stor en tydning ord och retoriker vi kan ha ofta fram rent innehåll politiskt i förrjun. Hur ser eita tingene? Eide landsbanken eller eide da futching landsens under Jalstone och själva funktioner i nøyaktighet der som. At det er noe som politisk virker som det er større tøytning enn akkurat hvordan man gjør uiløvrøktene eller gjald for landen og så framvis. At det bare et lydig døme, men at det er kanskje oppad større tøytning og i hesum kjærkjen nå. Og jeg får gjøre bjattene rett og gjør vi at altså, utgjørende det er noen hoksa vi ikke om at alltså jag kan inte alla tunna hus big i Färjön och till Pascha Danmark. Alltså det är inte en tanke som alla tunna vid nejor att huxa om och vi har det funt utan att skulle fi halda oss till det alla tunna och tog det vi ger den inte några som nuiver näkran på några mat på samma mat som kanske bensinpriser eller andra ting. Men himvägen så är det av vi blir mint om att vi är inte ordentliga samma stige som ett ordentligt land och det är stort lite dömde till samstarvsraharna i chocken samstarvslandsfolken som har varit i Norrland och som är byn att färra ut att det vuxna skulle tåsa av som fonton och så framvis. Jag vet inte om tippa jag har upplevt det här med ett gott döme på Mikkelsen pröva det och vara rasant om det och så där sjön det här vinnerliga ambitioner och handelspolitiska ambitioner som är tryck vi driver det här rätteliga längt. Och det är en av orsakerna till att Schurer och Tyre har skriva utanrikspolitiska hemmelter och som I think som ska livtägas och så ska öda några hinnon hämtas åter till Danmark. Det man är faktiskt lika intresserad av i varje politik nu som i handelspolitik nu. Så tycker vi att akkurat dessa vinnerpolitiska ambitioner är i verkligheten och kanske det som är det allra viktigaste och som ger det att vi behöver ha vissa diskussion. Helena, alltså som jag säger Johanne, det är inte som man politiskt är det sin samtal om vad man vill, något snäck. Men man kommer inte vidare till att det politiska tjärtju förrjun ändrar ofta är inte väl i början till att det är det vad det lösning och vad det inte och vad mest lösning och vad mest inte och så vidare. Och så kommer det beina in vänkerna i förskon politik. Men det är ju som att alla samt om att det som först och främst är avgörande är Ryssland är folknon men man har inte tar för det få fram alltså krävs det att Danmark ES bojkottar och en från tre och helst kanske en tvär från Mari och en folk välja vakna och säga nu må och bröta så politiska skipanen häver också sauna sig samman om det visar sig ett annat döma att ta i Ryssland inte är folknon ta häver politiska skipan tar för att komma samman om det att det manglande coaching ganska hundra då. Ja, det är möjligt att du rätt att alltså jag kan lugga en lite vid mig till det som Bjarne säger igen att vi kunde vi risikera inlima och nu det danska röjtje hvis vi tog eller hvis folkakron blev avvist vi fick äsna vita att hvis vi får folkakron så var det en de facto utmelding alltså det var bra men nej jag huxar till att ta politiska landslag må i förrjun eisen efter hånden lukka som färra för grundbestadiet upp agenda alltså att man är byggven till att vidgera stora och tutningamiklar trubbelagar utan så att till äldre och ja alltså att man kan sätta sig vid ett grundanummer bord som man nu har gjort och jag har alltid rullat avvärst att vi nu har finche döme om kvärt händan tjoar semjan gick ut på att vi det är flera som har haft intresse för att veta kvärt var egentligen det som ständer ui eller som är fjällt att för heter hotet tjoar semja och visst det är nöklunda hettar som vi nu har finche ett döme om det här till efter öllna döma betil att skipa förjar som hvis vi skulle se det helt förra kanta som har startat så är det ju eller avhåverst jag ser bara att det var egentligen det som vi ta i 2000 och 2001 kolsilte fyra färger på att det är inte men det kan det till rätt att diskursen alltså ta målslig bonen som man lärt allt heter här oj var för konfrontatorisk eller var för kanske för nek åter och i 46 retorik och diskurs att man må
flyta sig till att snacka om hese vidskiftene som allt så virkesförleite och att gosse får vi han och gosse nek har vi bruk för tog och att man färdar politiska flockarna till att täcka det mål upp. Det må nog komma som ett utspel från en landstyrelse för att få intressena till att växa mellan flockarna. Så när man får åra en semjo. Vi tar sitt i nekvaransvar och att åra en grundlov i förrän. Näka komborsjord. Och jag har alltid att kvart vi enaste sti som vi tar tidse och just här hvis man omynda sig att tjåra bitchinger slä arkeologi, alltså flyer läggas om man har flyer, så är det alla nejår för att man kommer här till. Och jag håller nu vi nog kommit här till att vi må vara byggven till att käkas i fälla om vad ska till för att vi får ta allt av businessföre som vi tar bruk för det. Ettla vi kommer till status om som rekviserar att vi tar det funnit som det är. Och så är det bara som det är. Va? Nej, vi kommer till det. Jag lyckas hos börja Bjartna. Nu är alltså nu har vi runt och nekvar, man ska arbeta i nekvar, men man runt och i nekvar att arbeta på den första sjödnaskivan, man kommer till mål. Och man har satt flera dömer kanske utan politik senast och är har vi det nu visst att första politiska skipan för en häver nog så torfört vi att Eisen blev samt om grundläggande hur man ska föra utanriks politik. Kvar vi är och utanriks politiskt kvadragare felax mynd ut efter som utanriks politik. Är vi politiskt obyggven till att av allvara för under en process som tilldöms hesa? Jag vet inte om vi är obyggven, men det är inte att finna sämre som ungdomar. Alltså, nu är det så att jag själv i grundlagarnämnden skiftet. 20 så det snär. Och 20 för urnämnt mitt i hela. Men bortsett då alltså så grundlagen blev alltså hon bara väx. Det större och större och blev äntligen formalistisk och mitt i den sovjetiska grundlagen som var för ner i små låtar med grinta drap man att med himmel gör vi och folk heja gång till heja och så vi alltså det blev så detaljerat att hvis man också har grundlag så är som ett fundament som är en lagregler för hur man lagar tar man för härifrån och inte lagar grundlagen om petitess kan man säga. Och hvis man får ju inte samt med sig inte. Ja, nej, alltså det kan säga det 15 år. Ja, alltså och man kommer ju vidare alltså upplever det att hon blir bara större och större. Det blir fler paragrafer vid underparagraferna. Och det ger någon mening och det avspeglar också den skillnaden som mittlen hur folk huxar, hur politiker huxar för ju. Jag hade det är inte snacka vi obundskap att göra men kanske på imislöjga till så moderna vi imiskur där. Och det var så imislöjga som faktiskt får komma arbeten. Det vill jag hålla. Så det är så själv hvis är håller vi som har grundlag så ska han vara så stort och så precis så det blir till 8 för nya smalodder. Det tar smalodderna eller att detaljerna tar komma ut här tar vanliga organ som samtidigt lagt ner som man samtidigt lower. Så det hade grundlagen eller det stjärnskipan arbete. Det var välment men det går lite bort ju som omtid. Jag har det lite vi hus vi ska syra vet med det helt nej vad så dansa grundlagen till petitessa däremot. Räcker nu hör man så tankarna i det som vi lagt fram nu som det varierar alla synter från att det varierar från det från vi så 2000 men grundläggande är det av snär som kommer åter. Vi har hört senast då Arne Mittelanna Peter Taxo Jensen och Mikael Silmer Jones och danske toppembedsmän har sagt lösningen på spänningarna i rutflaskapen är något som eisne står om Louises här. Det är en lökman i 2012 som säger en sambandslökman i 2012 som säger att han drömmer om en rutja fällskap som vi framvist oss om eisen Louises här. Det är så sen så nekvo Arne har ett från nekvon sujon bei politiska så i förjon danskare sujo embedsfolk danskon politiker och annars i tjänsten öl ofta tåsa om en lösning som akademiker som kanske vill det vara inte som tog och är med framvägs och nu har vi ändrat hur som jag inte nog så ofta det är alltid att till här utaligger grive politiska skivan kommer inte vara och folk
det virker ikke som at ordentlig man får gång av motoren til folk til å få rundt det. Men hva det som gjør, de fleste er samt om at det er vi skulle gjøre, og vi kanskje nå 25 år siden er det samme sted som vi var at det er 2000. Hva hvordan kommer vi gjøre det? Jag tycker faktiskt att jag kan sättas i samband i en spårning som du sett i Johannes som handlar om när vi utanförståndande avskan och ettla akkur slä av innanför stödmålafröna talar man om ett som heter critical juncture theory, alltså det händer akkur slä av stor händing annan hemspar det är det bästa döme sånt det är bindless orsaken till att vi får hemmastyrslovna och Kreppan av 15 är en critical juncture. Kussu i akkurat service som 11 till väl som kommer i 85 så får väl samgångna och så framvägs. Så på den måten är det väldigt ofta att det händer ett eller annat som antingen är inländes eller utanlands och att samstundes är några försträder till stegar och i landet till att man kan till att man faktiskt kan agera på det. Man kallar det för policy windows, alltså att vinda leder sig upp här i ett amerikanska tojerska är möjligt att göra möjligt att skapa ett fler framtojer i gasarien. Är det möjligt och grupp man tar chansen så kan man fära en avvisa kos. Men på nu 20 år till friare tog på nu och Bjarne var ästen ja det geopolitiska och det kan gott vara alltså vi vet inte ordentligt hur stämningen är spår det sure är till det hur stämningen i folkpartiet någon du nämnde Silmer Jones och Taxo Jensen men det är några otroliga röntor och faktiskt pensionerade embedsmän som har haft några betraktningar om att Rydgesfällskapen hur halt Silmer brukte och överlevt sig själv och han skedde upp näft akkurat samma uppskott som heter in Luxödlu 2023 Bertil Horter Eisenfair från akkurat samma uppskott som heter här men det gör sjure som att Bona och Galvnon nere i Kristiansborg är stämningen inte tar samma och det var något som tar Eisen tosa om Taxo och Silmer att det här allmänna chatche existerar inte ordentligt att det är inte särskilt big i Danmark och det verkar inte som den undertöka för snä men vi har ångan till ordentligt avprövat vi har inte avprövat att för ska självsäga att det ordentliga och utan lucka till dippa och lucka tattnar och i här och vi nu upp och Lucketoft och där ja alltså vi har själva pratat vad jag inte här nu får det ölla samma spårning nu för tunnar en undan och men för att detta ska för att vi skulle komma vidare i en hesmal så krävs det först och främst att vi börjar här att vi gör det ta det första steg inländes och komma här till att vi har också med det felak som så vi kan se över landstor för nu nyr och samarbete vi danska skötna. Men nu och det ständer ju frågan att det snurrar inte om ideologiska markeringar men pragmatiska lösningar men öliga ofta stäcka där vi onkron och för vi onkron som Luiges nog snägga en ideologiska markering och här är det nog snägg ideologi och är sån alltså vi så också om att det är bara för ur regionen och innator är öliga ideologiska flera du talar om en rug är vit uttaga rugesborgarskapen helligur eisnen ideologi och flera blocken och så vidare som är det första stegen som vi mottaka och bliva samt om sådla så för att komma och göra så vi att jag kan börja med här kvärt ska till hur så kommer där till att komma ta det första steget så att vi kan ta den nummer 2 3 4 reisen. Det första som man ska också om det är det generella anledningen att det tar för politiska skipan. Ta folk också om gärnastägen så också om sin egna budskap först och främst. Och hvis det hittar att hur budskapen är i landet så är han här inte vara några rejpe av det sista åren. Bara hänt underförande samgång och ta sån åren. Hej underskott och hänt han här samgången här så inte en budskap han vill. Det säger att folk ivrar sig synder och kvart vilja vid, vad skulle vid. Och det säger att anledning att ta för politiska skipan är själva är avgörande för att ha ett anledning här hända skipan som ska förtäcka stiga och man gör bröjningar mot Danmark. Tog tycker vi en semjer i färjan och anledning för politiska skipan är öjligt avgörande för att vi överhuvud kunna täcka det stiga framåt till samfärd. Om vi stäcker för exempel till hotsäkert några spårningar av röst det till hotsävers nu vet jag att det där. Folk också på en hotsävers hur ser vi hotsävers någon hur ser vi utbygging av möjligheterna? Vad vi stod inte läsande?
Hulda vet ikke, helt upp helt sikker på vent. Jeg vet vel, vi vet at hun er 535 millioner halv, ja. Men skal minnes til at danske stående i Färjön tar kosta en 300-400 millioner. Så vi er stadig på 800 millioner som kommer til Färjön hvert eneste år. Hva du tar en penger noen? Og hvordan kredittmetningen nå, det heter vi Johan, men hvordan vi vet at da Estratunnen ble gjort, Estratunnen hadde ikke finnet lån fra amerikanske tryggingarfellene, ta tredje av at vi var rysfellesskap i Danmark, og så vidt det var, så stendte i avtalen at hvis vi ferdig ur rysnen, så tilskilte oss rett at oppsida landet åren 2004. Det er sånne ting som kommer opp, og det betyr altså, alt for vanlige borgere, hvordan ferdig vi det her, hvordan vi er velferd i samfunnet, hvordan ser det ut. Så er det en veldig oppgave, og en arbeid av politiske flokken er finne et fellesstev, semjo. Vi holder det synd av sambandsflokken som ikke er vidt, at tar kommer helt sikkert å bruke tar målene som er litt utenfor en semjo som kan komme, og der kommer så eisene å skape avrek, eller gå seg skillende middelfall. Så det begynner, mener vi, alt og i lagtningen. Helena, hvordan kommer vi forbo i disse her hoksjonene til mer ideologiska grundläggande spårningen som syndra en stoppkloss. Ja, alltså på samtidigt att som Bjarne säger att här vi allt någon och tror vi någon till ekvilliga grundläggande är man tror på och som händer programs nästan lägger det då är att hvis man väljer att ta hattasti ja men så är det ötläs här vi skiftene som knyter sig att välfärd och boskapet och växtra möjligheten så är det någorlunda intakt. Så det som är den politiska avgörelsen är så att det är att sätta sig samman och finna och ta om man inte att flytta alltså följer från att vara ett hemmastöd till att bli ett självstöd. Ja? Och kvärt är så betingelsen, kvärt är 4 månader och kvärt är vansande och få det här förmedla till förra folk. Det är ett näst inte ta. Man var eisen ölla lite uppmärksam på hur nekta taktiska upplägg eller hur man säger strategin i förhandlingarna. Man var öll upptisen av till formella, alltså formalia, jura och allt så avsättningar om hettar och hattar. Men hur fick man bevist förra folk om att detta var en 4 månader för förra folk? Det är ett näst inte och det är huvuduppgavan. Det är att få undertöke för att detta här är en 4 månader för ödle förjon. Och hvis inte vi den förska politiska skipan mäknar det, ja, men så tycker vi att vi upplever en affär att det är ett upplopp som inte är ett nästa är förlagt till danska stötnen är att avvisa ett initiativ om bröjting och tar man vara sjående eisen en vinn-vinn-støvast, tar man vara ett initiativ om en bröjting som eisene gagnar till danska stötene. Och här kan man så kanske huxa att geopolitiska stövande där lägger upp till att man nöjest att finna ut hur så trycker vi nu hesar här vad ska man säga hesar antenar som vi tar vara en part av och som möjliga kunde vara sindra höttar både från USA och möjliga ärastans från världen. Hur så trycker vi att vi håast alla de här höttarna varvajta att man ska säga att norrlängst välfärd modell i förrjon. Det är väl det som täller mest för kvar enaste föring till här var vi tryggt för att välfärdssamhället helt fram och här har vi tryggt för att vi kunde växa om våra välfärdssamhälle utan att vara hött utanför. Regve, för vi skulle komma här till lansera vi komma mål sampartiser mannagång så skulle vi görast en startor självständigt och till något som vi välja. Men så tycker vi samgångskärle och det så är självt året tjoar som jag tidigt på sjur.
Hvordan Men kunne är år tjoar som jag nejot. Ja, det är så det. Det är så spårningen. Hvordan kunne jeg se de som sier at du skal ikke engang si at tjoar som ja, men og jeg ser som sier at du skal si sjås og lojt. Hvordan sammenhentas på? Det snurrar sig om att formellt att få en breia semja helst vi öllum flokkum i lögtingsun i fyrst i allu. Om det eiter tjoar semja, eller om det eiter, alltså till fullkomna lugga mitch, och det är också för ett navn, så är det ofta häftas ju ett navn, och hvis jag måste med som är sig till heite för ofta, så då man mer inte heite, och det är faktiskt inte det som är hänt i tjoar semja, det blir inte till fullvälse och då man sammanflockar inte till år mer. Alltså det är fullkomliga lugga mitch, alltså pura undrar hos det i verkligheten nu. Det snurrar sig om processerna, det snurrar sig om att få vi finns det ett som Bjarne säger en löktingssamtykt och över samdromarna. Du vill inte samdromarna så färre vi ut genom folk att gå sätten i här det blir öde ringt att samföra för ska folk tjuma för vi är. I think att det som är öde viktigt det är öde tatt släkte att det när vi allid någon av de politiska skiparna. Det är faktiskt förläggar då är att det projektet som för kollcykler i år 2000 det blir avlöst av en annan projekt som faktiskt är ett mer långsiktigt projekt som vi började övertäcka att det målsökne efter förmån. Så kvar för vi följa nu då vi detta så övertäcka vi familj och arvarätt det kan vara det. Corona var en sån dislokation så finner vi det där har vi då faktiskt det där för vi kommer bara övertäcka farsötar öke. Och det är ingen kontroverser i över i samband med det här övertäcknar. Så tandgångten är ja, för att citera en av mina stora firmynden Amartya Sen, en indisk budskaparförfattare som vann Nobelprisen i 1995. Han säger den viktigaste resursen i en samhällsmänning det är förläggen till anstäcklingen. Och hvis du männer bara förläggen till anstäcklingen så vi så har du förutsättningar till alltså att grupa sig chanserna att det komma. Ska vi det ta det nu? Ja, men vi har ett falskens som då att göra det så nu gör vi det. Och det är faktiskt det som för att driva värst tycker vi. Så det är att aktivitet ju går och det är att ha några kompetens till att passa vidarna till vi har ganska inte haft några vita passar för det kanske det senaste som vi det uttag. Ja, och loftfärslan blev vi är sin rätt sort öde som vi ordentligt har givet till 100%. Det är nog bor nog i att vi inte ordentligt har att nej och förläggarna än. Jag får tacka till Rätt. Ja, det var en Redan, nej, det minner det. Birgit Einesen, han minner sig flera dekoner, vi kände så väl våra parstar, men han säger med Bjarne, ta sambandflocken flide sig, ta flida för er. Ja, så är vi vidare på det första vi ser det. Jag får tacka dig till Bjarne Djurholm, Helena Damanestabo och Reg Olofsson för att tid vill att vara vi och vånande ha tid. Eisne finns jag på Sjurusny. Tack för det. Tack. Tack för det kom.